Mitt namn är Matilda. Jag är 24 år och kommer från Malmö. Jag jobbar som butikschef på H&M. Jag är med i Bachelor därför att jag vill hitta kärleken såklart. Jag tror att jag och Simon kommer passa bra ihop för att vi båda två är nog väldigt spontana och vill ha roligt tillsammans.